She's a good girl, loves her mama, loves Jesus and America too. She's a good girl, crazy about Elvis, loves horses and a boyfriend too, yeah. It's a long day, living in Reseda. There's a freeway running through the yard. I'm a bad boy, 'cause I don't even miss her. I'm a bad boy for breaking her heart, and I'm free, free falling, falling, and I'm free, yeah, free falling, falling, free falling, falling, free falling, falling, yeah, yeah. William Segerdahl, free falling. En stående jury, eller Kirsti i alla fall. Berätta, vad känner du, Kirsti? Kära William Segerdahl, jag glömmer helt bort att jag är på jobbet. Jag sitter på en konsert och vet du vad jag kom på nu? Det är en Elvis-feeling på dig. Och det menar jag med bra. Alltså, jag skulle gärna vilja kolla in ditt pass att du verkligen är så ung som det är. Det är helt sjukt alltså. Jag lovar. För att som, du är verkligen en skitbra sångare. Det känns som att du har sjungit så mycket i ditt liv. Och hade jag, det kommer låta skit weird. Hade jag gått din parallellklass till dig nu och varit av det andra könet, så hade jag frågat chans för dig varenda rast. För jag tycker du är så asbra. Så är det bara. Starkvall. William, du fullkomligt tränger in i hjärtat på mig och säkert tusentals andra. Ja. Och så är det lite... kaxigt, lite lågmält låt, men med ditt sinne, för din ålder, sinnessjuka självförtroende, så tänker du så här: jag ska vara med hela hösten, det är lugnt, det kommer sen. Jag börjar mjukt. William Segerdahl. Segerdahl. Mycket bra. Tack.